Ja, det är skoffert här igen. Jag har åkt båt en bra bit och har nog hittat lite mer land. Jag har åkt förbi en del ställen på vägen här med lite små öar och väldigt stora sandområden, öknar så kallade. Men nu har jag hittat ett ställe här som, ja, det finns både öken men det finns även lite berg och träd och grejer och sådär. Och jag har väl med mig något säpling hade jag för mig. Ja, en sån har jag. Jag trodde jag hade med mig något annat. Ah, ja. Men det får väl duga. Jag tar med den där båten upp på land. Fick jag upp där igen. Ska vi se här om vi kan hitta något ställe. Ja, det är natt nu, det är lite dumt i och för sig då. Det är väldigt dumt. Jag tar och hoppar ut i vattnet igen så att de inte får tag på mig. Jag vet ju inte riktigt svårighetsgraden på den här servern än. Men det är lite för mycket mobs runt omkring för att jag ska vilja gå i land precis just nu. Jag ska se här, månen är på väg. Nej. Försökte bromsa igen. Jag blandar ihop spelen, det är dumt. Jag ska ta och cirkulera lite grann här så att inte... Åka båt är ju inte helt enkelt. Det är ju monster överallt. Jag tror det är på väg att ljusna här så att ta bara en liten sväng runt här och kolla läget så länge. Försök att inte köra på något grund för jag har gått åt en del båtar i den här färden. Men ni ser här finns det lite berg som man kan bygga in sig i. Och det finns fler berg, mycket sand om jag vill göra glas och ja, sådär. Så att jag tror det här området kan bli bra. Ja, där gick båten. Så ser jag hitta materialet. Där har jag ju lätt att få tag på, men så då tar vi väl och fixar någonstans och bo lite temporärt här i alla fall. Se vad jag har för material på mig. Det är inte mycket där inte. Vi tar oss an den här lilla monstret här. Så. Och vi får ta och hugga ner lite träd så vi har lite virket eller någonting. Ja, det här blir ganska bra tror jag. Hoppas att vi får lite saplings för de här träden. Ska vi se hur de när de växer upp, om det liksom fungerar som det brukar göra. Så de inte växer rakt upp som alla andra träd gör. Eller ja, alla gamla träd i alla fall. Det finns säkert något mer nytt träd som jag inte har koll på. Så. Det var ingen säppling än i alla fall. Men jag hade ju en akaja. Ser du? Och det är akaja vi högg ner. Så den skulle jag kunna placera här så länge. Och den hade vi där. Om man sätter den här upp istället så det inte växer upp i den där. Så står vi här och väntar en liten stund. Jag tror att mitt första hus får ändå bli ett sånt här hus som jag gräver in mig i. In i jorden. Jag skulle vilja haft lite bone meal, men om det har jag tittat här. Kan jag fixa. Så. Och här droppade det väl en till tyckte jag. Det var den jag såg. Ja, men testa. Och titta där. Den växer så alltså. Okej. Det trodde jag i och för sig, men kul att se. Ja, vad tycker ni? Vilket berg ska jag flytta in i först? Ska vi ta det här berget kanske? Som en liten första lilla jordhåla bara kanske. Så bara ta mig upp på toppen först tänkte jag titta lite hur det ser ut. Och vi är nästan uppe. Så. Ja, här har vi ganska stora ytor att bygga på också sen har lite sand och sånt. Och väldigt mycket vatten åt det här hållet, men åt det där hållet tror jag är det mer land. Ja, ska vi göra så att vi bygger in här nere. Det är ovanligt att man ser mycket så här öppna jordytor som inte har fått gräs på sig än, men det är väl en del av det nya. Det här heter så mycket som savann. Ja. Så att här tar vi väl och bygger in oss, tror jag. Vi ska se, här hade jag någon spade, hade vi där. Bara så att vi överlever.
en natt till innan jag börjar. Och så kastar jag ifrån mig en liten kista och sånt där också. Så, sen ska vi ha en dörr. Och dörren sätter vi åt det där hållet, tror jag. Så, och knappen tog jag ju och slängde ifrån mig. För jag behövde ha utrymmet för till en båt. Sätter vi knapp där. Nu är det visserligen trädörr där, så att du går med upp den där i alla fall. Men det ska väl bytas ut någon gång. Och sen så tänkte jag sätta dit en pressure plate. Där. Så. Sen tar vi och hugger ut lite grann till... Ska vi se här. Där blir det nog bra. Det här påminner väldigt mycket om mitt förra boende. Men det är så här jag brukar börja. Tar och bygger in mig i berget. Och sen så... Ibland så fortsätter jag med det. Men ofta har jag försökt att bygga något slags hus. Min senaste egna privata Let's Play, där byggde jag ett, ja, så kan man säga, en träkoja typ. Det var två stycken djungelträd som jag hade planterat och sen byggde ihop lite grann och sådär. Inte lika högt och stort som Captain Sparkles hus som ni har sett det. Men det var ju... Ja, det var mer ett hus. Det var inte liksom att det bodde i trädet så egentligen. Då kan jag inte sova än, för klockan är inte så mycket. Och så ska vi göra några kister som vi kan ställa från oss lite grejer i. Då tar vi och hugger bort så det finns utrymme för det först. Och ställer en workbench där. Gör en dubbelkista. Måste ligga från mig där. Sätter vi dubbelkistan där. Och sen hade vi en ugn där. En kyckling. Nej, det har ju 8 kvar. Så där kan vi hugga, eller bränna på. Så det finns lite mat sen. Och här stoppar vi in lite diverse bråte som jag har fått tag på vägen. Nej, facklorna kan jag behöva ha kvar. Det kan jag behöva ha här lite kanske till och med. Så. Jag ska sätta några för sängen också. Och... Vänta, en av de där kolen ska bara hålla. Så att jag kan göra några facklor till. Hade jag pinnar här? Så, sen ligger vi ifrån oss. Jag har ju ingen pilbåge, så den har jag ingen glädje av. Den där har jag ingen glädje av heller. Och det där väntar jag med. Och den maten vi tar med oss, ett äpple på vägen ut här. Och sen skulle vi göra facklor. Så, då är det inte så mycket jag förlorar om jag dör. Det är, ja, så. Men jag vill ju sova så jag kan sätta spån. Men det kanske den gjorde i alla fall förresten, jag tänker efter. Tar vi och försöker komma ut. Så. Ska vi väl lysa upp lite grann så jag hittar tillbaks här också. Vi sätter en fackla rakt ovanför här. Jag ska se. Där, vart är dörren? Där är dörren. Se hur långt jag når. Så. Och sen ett par facklor utanför. På lagom avstånd. Där. Och där. Och en här. Så, då har jag i alla fall skyddat det närmsta området. Så. Får vi se hur länge det här räcker. Då är frågan. Ska jag hugga lite mer träd? Det är väl det som är nästa steg. Synd att jag inte tog med mig någon vanlig gran och sånt där. Det skulle ha varit komma väl till pass. Men det funkar med det här också. Och hugger ner lite grann till. Jaha, det var en kvar. Undrar om den är upp. Klantigt. Ska vi hoppa upp först så. Nu då, ja. Det blir en lite annan teknik att hugga ner de här träden än vanliga träd som växer rakt upp. Så det blir till att tänka om lite grann där, men det vänjer man sig nog vid snart. Hade vi nog mer? Fick jag någon säppling förresten? Jag får komma tillbaka till den. Och bara för det så fick jag en precis på en gång. Då sätter vi den här någonstans i närheten. Så att det finns mer att hugga ner sen. Här har vi ytterligare träd att skörda.
Så. Nej, men jag tar väl och hugger lite mer träd så återkommer jag om en liten stund. Så där då har jag huggit några stycken, inte jättemycket, men tillräckligt för att jag ska vara nöjd för tillfället. Så jag hittade faktiskt några ekar, så jag tänkte att jag skulle placera dem här i närheten också. Så har jag lite olika virken att välja på sen. Så där, lite slumpmässigt. Så, men då tänkte jag nog att jag ska ta och jag behöver ju ha lite järn så jag kan göra en hink, för jag hade väl ingenting sånt på mig, nej. Så att, då ska vi se här, då går vi ner här, tänkte jag nog. Och neråt. För att, och titta, kol behöver jag också ha. Jag behöver ha fler facklor. Det är en väldigt bra sak att ha så här i början. Det är ju nästan så att det är viktigare än järn i början. För om det inte är upplyst så kommer det en massa monster och då dör man ju hela tiden kanske. Så det blir till att hugga all kol jag ser. Det behövs även för att koka maten. Så att, men det vet nog de flesta av er som tittar i alla fall. Så att jag hugger vidare lite grann så återkommer jag igen om en liten stund. Säg så. Visst är länge. Vet ni vad? Jag hinner faktiskt tyvärr inte spela in mer insåg jag här. Det är ju fars dag idag. Och jag måste klippa ihop det här innan jag ska åka dit och äta. För att det, annars så kommer det inte ut någonting alls idag tror jag. För att det vet man inte hur sent det blir där nere. Så att det får räcka så här idag. Så återkommer jag inom kort hoppas jag. Jag kanske spelar in mer ikväll men det kommer ju inte upp idag. Så att vi får se hur det blir. Men ni får ha det så bra. Hoppas att ni har gillat det här. Och då kan ni visa det genom att tumma upp den. Och kommentera. Och som sagt, eller som jag brukar säga, att om ni inte har gjort den så börja prenumerera också. Det tycker jag, då blir jag väldigt glad. Som sagt också, ha det bra så hörs vi. Hej!